Vilken då? Vem där? Odi. Men han, han blev elit förra helgen. Men han är så himla. En första korrigering. En första korrigering. Jag har precis på väg att säga det, men tack ändå. Jag kan inte mer på den där. Ja. Men alltså, Odi är så. En andra korrigering. Liksom snuskade jättemycket först och gick typ inte alls bra. Sen helt plötsligt bara lossnade och sen hoppade han liksom väldigt 240 eller 220 i längd. Och liksom typ 70-80 i höjd. Nu kommer jag över en viss ålder. Ja. Ja, jag är så glad. Jag är så glad. Jag hade ändå inte sin gravla. En tredje korrigering. Jag ska se att jag har nästa kan det gå mycket med tolv. Men jag har också blivit lite uppvandrad. En fjärde korrigering. När han fäller så alltså han fäller extremt mycket. Han, så var det förra året. Och jag känner liksom, det känns det bara tyst. Han är så trött. Ja, femte korrigering. Hur lång tid har hon på sin helhet eller? Jag känner sig om hur mycket jag nu är. 30 sekunder kvar. Det kommer ut också. Mm. Det är alltid kommer ut. Nej, det är domaren som bestämmer det. Mm-hmm. Vad bestämmer jag? Hur lång tid max är det? Tid. Ja. Ja. Jag är en väldigt domare. Haha. 10 sekunder kvar. Men kom två in. Minuter, det är ju så här standardtid. Mm. Visst, det har varit en ganska lång bana, men...